Riksantikvarieämbetet är den nationella kulturarvsmyndigheten. Vi är också en av de äldsta myndigheterna i Sverige. Nu ska ni få följa med på några nedslag i vår historia från uppkomsten under 1600-talet fram till den moderna myndighet som vi är idag. Redan 1630 grundades Riksantikvarieämbetet och då utnämndes också den första riksantikvarien. Han hette Johannes Bureus och som så många andra i sin samtid så var han inte bara riksantikvarie. Han var också mystiker, han var vetenskapsman, han var poet, han var språkforskare och han var också lärare åt Gustav den andra Adolf. Vad var det då man tänkte sig med det nyinrättade ämbetet? Här i vårt arkiv så har vi den första instruktionen som är utfärdad av Gustav den andra Adolf. Fokus under den här första tiden var att dokumentera men också tillgängliggöra. Johannes Bureus var särskilt intresserad av runstenar och runinskrifter. Han lät göra såna här tryckplåtar i koppar. Under 1600-talet fortsatte inventeringen efter fornlämningar och runstenar. Riksantikvarien Johan Hadorf gjorde både egna antikvariska expeditioner efter fornlämningar, men han genomdrev också rannsakningar efter antikviteter som var ett landsomspännande inventering där präster uppmanades att lämna in fornlämningar och fornfynd och uppgifter om dessa till Riksantikvarien. Redan 1666 tillkom på initiativet av riksantikvarien Johan Hadorf en fornminneslagstiftning i Sverige. Det här är en av de äldsta fornminneslagarna i Europa. Den hette Plakat och påbud om gamla monument och antikviteter. Under 1800-talet växer idéer om museer fram. Institutioner som inte bara skulle dokumentera utan också förmedla och tillgängliggöra. En förgrundsgestalt i det här arbetet var riksantikvarien Bror Emil Hildebrandt som tog initiativet till Historiska museet. Och det kan vi läsa om här. Ett annat viktigt medium under den här tiden var att skriva artiklar och publicera sig. Och här i vårt bibliotek så kan ni se då tidiga exempel på sätt att förmedla sig via Antikvarisk tidskrift för Sverige till exempel. Under 1900-talet skiftar fokus för Riksantikvarieämbetets verksamhet helt oväntat när två världskrig bryter ut. Fokus blir då på att skydda kulturarvet. Det handlar om samlingar, det handlar om byggnader och det handlar om fornlämningar. Riksantikvarie under den här tiden var Sigurd Kurmand. Och här i vårt arkiv så har vi hans krigshjälm som vittnar om hur det var att vara myndighetschef i krigstid. Under slutet av 1900-talet och 2000-talet skedde en annan viktig förändring för oss på Riksantikvarieämbetet. Då kunde också kvinnor bli riksantikvarier. Några viktiga frågor och angelägna frågor som vi arbetar med nu, det är digitaliseringen av kulturarvet. Det här är en fråga om att tillgängliggöra kulturarvet och skapa de förutsättningarna för alla att ta del av kulturarvet. En annan viktig fråga handlar om beredskap. Och det förändrade säkerhetsläge som vi nu ser i omvärlden, där vi återigen behöver sätta fokus på skydd av kulturarvet i händelse av krig. Då blir också digitaliseringsfrågorna viktiga när vi kan 3D-digitalisera bland annat byggnader att ha som stöd vid en eventuell återuppbyggnad efter ett krig. Under Riksantikvarieämbetets snart 400-åriga historia så har att dokumentera, att skydda och att tillgängliggöra löpt som en röd tråd.